You might think you've peeped the scene. You haven't. The real one's far too mean. The watered-down one, the one you know, was made up centuries ago. It made it sound all whack and corny. Yes, it's awful, blasted, boring. Twisted fiction, sick addiction. We'll gather round, children, separate lesson. Can we get much higher? So high. Ett område som för bara ett år sedan hade en pizzeria, en ICA-butik och en travbutik. Som ni ser bakom mig har till och med Starbucks hittat hit nu. En direkt effekt av att fotbollen hittade till det lilla området i södra delarna av Uppsala. Vaxholm SK3 kom in som en virvelvind och dammsög hela Uppland på talanger. Och de svenska experterna, de är eniga. Imponerande säsong det här, måste man säga, eller hur? Av Vaxhalla idrottsakademi, det är det vi pratar om. Ja, som alltså vann division 8 Östra Uppland. Ja, så var det. Och med målskillnaden, den får vi glömma bort. 108-20, vad säger experten? 108-20, det är bra. När man snackar mål så vill man ju lyfta fram ett par spelare. Alltså det går inte att undvika Axel Eriksson, vilken målskytt. Det går inte att undvika straffskytten. Niklas Brattemo. Här har vi liksom spelare som håller högt upp i seriesystemet. Kanske till och med division 7. Experten har alltid koll, så är det. Imponerande. Grattis. Kör! En av de mest tongivande spelarna i Vaxhalla denna säsong har varit Erik Perevekko. Som ung var en hyllad superstjärna i både fotboll och innebandy. Han la sedan av för att bli krögare, men i Vaxhalla SK3 har hans karriär fått en helt ny renässans. I got the world in my hands, the master plan, but I don't know why I keep calling, why I keep all of these girls in my show. Erik Perevekko, som ung var du hyllad supertalang i både innebandy och fotboll. Du la sedan skorna på hyllan, men har nu valt att snöra på dem igen. Hur kommer det sig? För mig har det handlat till mestadels om att spela i miljöer där jag känner att jag kan utvecklas, bara inte individuellt utan även som en grupp. Och det var mycket av det som jag kände med Vaxhalla SK Elitakademi. Då. Det som drog mig dit, kan man säga, att det fanns en vision om att göra någonting stort, och vi är på väg att göra det lite större. Ja, några speciella spelare, Erik, i Vaxhalla som du vill lyfta fram till varför du började igen? Absolut. Vi har ju haft en trupp med otroligt många profiler och speciella individer som har gjort den här säsongen väldigt lyckosam för oss. Jag kan börja med vår målvakt Fredrik Ejered som har hållit en jämn nivå i år. Vi har även några andra som till exempel Anders Wigenius som har stått för ett stabilt försvarsspel och hållit ihop den här truppen. Bland annat då, självklart. Jag vill ju framförallt lyfta fram hela truppen, men för att ta några individer så är de två. Ja, om vi ska prata tränaren då, den nästan pedantiska Erik Halling, vad har han betytt för lagets utveckling? Väldigt mycket. Ett taktiskt geni som många vill nämna honom som, men även en väldigt filosof som fotbollstränare. Laguttagningar och såna här ad hoc-lösningar under matcher som har legat i det yttersta skiktet bland tränare i Uppland och självklart Sverige. Det har ju strömmat in både hyllningar och gratulationer från alla fotbollsexperter i Sverige. Skulle du säga att du är förvånad över Erik? Självklart är jag lite förvånad. Däremot så har vi faktiskt en snittålder på runt 30 i den här föreningen, eller i vårt lag. Då, så att vi är ju väldigt hungriga på mer. Vi har ju mer att ge, känner vi allihopa. Ja, det ska bli spännande att se. Nu tycker jag att du lutar dig tillbaka i din fåtölj och tittar in alla hyllningar som har kommit. Tjena, Elliot Check här i Djurgården Fotboll. Och Kirim Merapti. Vi vill passa på att hylla Vaxhalla för er fantastiska säsong. Med Oddo i spetsen som har gjort det. Ingen trodde det var möjligt. Och riktigt imponerad.
Stort imponerad också att vara där och sett någon match. Jag hoppas vi inte får det i Svenska Cupen i alla fall. Då kan det nog bli ganska tufft för oss. Ja, då är det nog kört alltså. Ja, men stort lycka till nästa säsong och stort grattis. Hi, okay, so congratulations, Vaksala! Woo! So exciting! I think you're freaking awesome! I'm so happy to hear you guys won. Like, I'm sure you kicked some ass. They're the fucking best! Welcome to the big leagues, boys. Tjena, Stefan och Dan här från Falkenbergs FF med ett litet meddelande. Good job this year, Vaksal Elite Academy. We've followed you all year. Keep up the good work. Very impressive. Jag vet att det blir svårt, men det hade varit kul att spela en träningsmatch mot er så vi kunde utbyta lite kunskaper och få inspiration från er akademi. Men som sagt, grattis och lycka till nästa år! Vi i Sirius skulle rikta ett stort grattis till Vaksala Elite Academy och er serieseger. Vi har följt er under året. Mycket imponerande måste vi säga. Och vi ses i Allsvenskan här om några år, så kör hårt nu grabbar! Well, I'm happy with your results and I got my eyes on you. Great year, boys. Looking forward to seeing Vaksala SK Elite Academy here in the States. Tjena, Shpeti Masani här från GIF Sundsvall. Bra jobbat i år, Vaksala Elite Academy. Vi i GIF Sundsvall följer er utveckling. Imponerande. Hoppas vi får se er högre upp i seriesystemet där ni hör hemma. Ha det bra nu. Great year, boys. Looking forward to seeing Vaksala SK Elite Academy here in the States. Tjena grabbar, Råp, ÖSK Fotboll. Vi bara önskar er grattis till serieseger. Vi har följt er noga under året och är mycket imponerad. Och det som har slagit mig, det är lite som något av vårat motto som ni kan se här på väggen. Ja, ni kan läsa själva. Så fortsätter ni så här så kanske vi ses en vacker dag. Och ja, här har vi en annan kille som har... Tjena grabbar! Martin Broberg, Allsvenskans hetaste spelare just nu. 9 mål på 10 matcher. Jag skulle vilja säga att ni har åstadkommit något fantastiskt och ni Vaksala, jag ser inga gränser på hur långt ni kan gå i seriesystemet. Och jag måste få tillägga en sak. Det är en spelare i Vaksala som jag har som en personlig favorit. Jag som spelar till höger i mittfältet här i Örebro. Samarbetar mycket med mina lagkamrater och jag gillar att samarbeta med högerbacken och att han får komma runt och lappa och utmana och sådär. Så att jag har kikat in skallen i ert lag, eller jag kan kalla han Daniel Alves också. Han har ju den stilen på plan, så att fortsätt så kanske du och Elias tillsammans en vacker dag. Ha det bra, tryck på nu! Tja! Hörde, vi vann årets prestation! Woo! Fuck yeah!